En bra lagkapten för mig är den spelaren som alltid står längst fram. En spelare som driver sig i alla lägen när det är sommar och sol, men också vinter och kyla, regn och blåst. En spelare som är positiv men också kravställande mot sina lagkamrater. Och också en god kamrat i ur och skur.